Han är en av Sveriges största artister och personligheter som även blivit en populär röst i radio. Ja, nu tar Magnus Uggla plats i Riksmorgonso som återkommande bisittare hos Roger Nordin och Laila Bagge. I ett pressmeddelande berättar Uggla att det ska bli jäkligt kul med radio på Riks-FM där det en gång började.